med han. Men då blir det ganska mycket grejer som du kan göra med den. Ja. Hur mycket, om vi tar skotare. Skotare, gallringsskördare, dumper, minidumper eller grävmaskin och sen grotskotning då. Det är ju som skotare för att det är ett annat rede bara. Ja. Det är ju ungefär det jag täcker av liksom. I dagsläget. Ja. Har du planer på mer? Ja, det finns ju planer vet jag inte om jag har så mycket, men det finns idéer. Ja. Alldeles för mycket idéer och för lite tid. Hallå där, välkommen till kanalen. Ja, idag är vi på väg till Mattias och kolla på hans lilla blå. Bodde vi här på, vad hette det här hotellet? Lejondals slott. Lejondals slott. Det var skönt. Men nu ska vi jäkta på och åka till Mattias. Det är ju en bit kvar. Så att, ja. Nej, det var ju trevligt här förresten. Och så var vi och käka hamburgare på Brokrogen. Smashburger. Ja, Videmarks. Ja, det var jävligt bra. Men fan nu hoppar vi in i bilen och så drar vi. Ses vi hos Mattias. Maskin i ständig utveckling med funktioner som växer i varje sväng. Från grusväg till skog, från fält till gård. Lilla blå tar sig fram stabil och hård. Bygg med tanke, bygg med hand. Ja, nu har vi kommit fram till Mattias och ska kolla på hans lilla blå. Och då måste jag ju ta det här med att det här avsnittet är ett betalt samarbete med Revolution Race. Och de kittar ju oss med kläder så att vi kan åka på de här resorna. Men det tar vi lite mer om sen. Nu tycker jag att vi går in och pratar med Mattias. Hallå där Mattias! Halloj! Hej! Ja, nu är vi här. Jajamän! Ja, tänkte vi skulle kolla på den lilla blå. Absolut! Ja, och den här har ju byggt alldeles själv. Ja, maskindelen. Ja. Den är ju helt egenbyggd. Ja. Och sen är det ju en ATV-vagn. En Avesta MS48 i grund och botten. Ja, just det. Men den är väl rätt så kraftigt ombyggd den med då. Ja. Vagnen i sig är ju, den är uppkortad. Jag kan köra den i 2 olika lägen då. Så nu när jag kör som skördare så tar jag bort 70 cm utav vagnen. Aha, så jag blir mycket tajtare då. Ja. Får bättre stabilitet i vagnen och ja. När den är i det utförandet så spårar också maskindelen och ett vagnsdel 100% då. Ja, okay. Så han tar ingen plats så går och kör riktigt tajt då. Mm. Men vad är det för del du tar bort då? När det... Den ligger på den här sidan. Ja. Det är den här rackaren. Ja, just det. Den delen. Så där sitter ett bultförband. Ja. Här släpper jag bultar runt. Och sen så tar jag tur slangar och grejer då. Och sen bultar dit den här. Ja. Och förlänger ramen. Precis. Och då kan jag ju köra som skotare. Ja. Ja, och med tippflak och sånt där. Risrede. Och det är smidigt att sätta dit. Ja, det här byggde jag om till förra säsongen gjorde jag den här grejen. Ja. Och när jag kör och gallrar så är det mycket 3 meters massaved. Ja. Framförallt på den här lilla maskinen. Och då behöver jag faktiskt inte bulta i den här utan boggin är flyttbar. Aha, okej. Den är hydrauliskt flyttbar. Det kan vi kika på sen. Ja. Så jag kan flytta bak den. Och då kan jag skota 3 meters massaved utan att behöva bulta i den då. Aha, okej. Ja. Men ska jag köra kanske 4 meters och 5,5 meters längder, då måste jag ju ha i den här. Ja, okej. För att få vikt i midjan liksom, annars blir det ju negativ vikt i midjan. Ja.
Så det var väl nytt till den här säsongen då, just den biten. Det var jättestor skillnad att köra med. Ja, och sen har det själva hytten och motordelen. Ja. Den här kommer vi återkomma till, för det här händer det ganska mycket grejer. Ja, precis. Jajamän. Nej, men den är byggd från grunden helt och hållet. Ja. Och jag hade ju samma Robson-drift på framdelen först. Ja. Men det funkade, men det vart mycket punkteringar. Okej. För rullarna tryckte in sten i däcken eftersom jag aldrig drog itu dem. Nej. Så det slungas rent, utan de låg alltid i där då. Och då var det problem med. Ja, så då byggde jag boggelådor. Så nu är det boggelådor med kedjor i då. Ja. Som ligger i olja. Och snurrar runt där. Jag tycker att den är väldigt fint byggd. Jajamän. Det syns ju inte att det är ett hemmabygge, tycker jag i alla fall. Nej, det var ju lite utav målsättningen. Ja. Att vid en första anblick så ska man inte se att det är något hoplock, hemmabygge som är liksom, ser ut hur som helst. Nej. Sen har jag inte lagt ner någon jättemycket energi på sista finishen. Nej. Ingen spackel eller sådär, och allt är ju bara sprayburkslackat och sådär. Ja. Men Ja, den ser trevlig ut ändå. Ja, men det tycker jag i alla fall. Och liten och behändig. Ja, den är ju bara 100, med banden så är han 143 cm bred. Ja. Nej, förlåt, 143 cm. 137 utan igen. Och det var det som var tanken när du byggde den, att det skulle vara så liten som möjligt, eller? Ja, alltså tanken från första början, eller idén. Jag köpte ju Avesta-vagnen först. Och hade efter fyrhjulingen och körde en 800 timmar med vagnen bakom fyrhjulingen. Ja. Och det fungerade ju jättebra. Och jag har också rätt så mycket första gallring då, 24 hektar. Ja. Som skulle gås igenom. Så då kände jag det, men gå med det med motorsåg då, med en dålig rygg, så började jag ju fundera på en lösning på det då. Ja. Och då var jag inne först på att prova, se hur mycket jag orkar lyfta. Om det finns något aggregat som är tillräckligt litet. Ja. Som jag orkar lyfta, som kan arbeta med. Och jag gjorde lite provlyft med lite vikter och sådär. Ja. Och ställa upp lite tryck och sådär, så skulle jag orka i alla fall lyfta ett sånt Tapio 160 aggregat då. Det väger 215 kilo rent utan olja och så då. Så då var första tanken att bygga ett hydraulaggregat separat som man lyfter på vagnen. Okay. För original hydraulaggregat till kranen, det ger bara 24-25 minuter lite. Och det är för lite för aggregatet då. Ja. Så tänkte jag då bygga ett lite eget som lyfter på vagnen och har. Och det hade säkert funkat, men sen så började jag fundera lite i andra banor då. Sitta på en fyrhjuling, vriden runt så här hela tiden. Och sen när du skördar och gallrar, då vill du gå baklänges. Ja, exakt. Och backa genom en tajt skog med en fyrhjuling över stubbar, stock och sten och en stor vagn bakom och försöka jobba och sådär. Det kändes som att det kommer bli tufft att få något flyt i det liksom. Och sen så hade jag 2 sådana boogie-vaggar liggande som de hade spruckit i infästningen, svetsarna till motorerna. Så fick jag 2 nya av Avesta-vagnen. Okay. Men de svetsade jag bara om, så hade jag ju 2 liggande. Och då kom ju den här idén att jag bygger en maskindel också. Och då spårade det ur. Då gick det fortsatt. Ja, precis. Så då såg man ju alla fördelar med att bygga en separat maskindel. Alltså du kan sitta bra framåt, du kan sitta bra bakåt. Du är inte väderberoende. Nej. Du har en hytt, du har värme. Alltså, ja. Så på den vägen är det. Så då började jag ju bygga maskindelen medan jag hade vagnen intakt då. Ja, exakt. Så jag byggde ju rätt mycket innan jag gifte ihop de här 2.
Och mycket är ju bara utprovat allt eftersom. Ja. Första rundan med de här två ihop, då var ju bara nederdelen, om man säger nederramen, färdig. Och boggivaggarna var ju på. Sen hade jag original hydraulaggregat som stod med ett spännband fastspänt där då. Och sen så satt jag på en gammal kontorsstol. Bara ut och körde med driften på vagnen då, bara för att prova liksom vinklar i midja och sådär, hur mycket jag skulle ha, om det var som funkade och inte och sådär. Ja. Sen har det allt eftersom testas ut och hytten upp. Jag satt med massa, byggde lite, bara punktade ihop lite och sen satt jag med massa silvertejp och drog runt och provade så jag kunde svänga runt, och så fanns tillräckligt med plats för knän och stol och allt för hytten. För jag ville inte ha hytten större än vad jag behövde, för då tar den ju plats. Ja. Lutar det lite så blir det ju att då är det i träna istället och skada träden. Så då vill jag ändå ha den så tight som möjligt, men jag vill ju ändå ha så jag kunde snurra runt och liksom inte få klaustrofobi där inne. Nej. Och du är 175, 180? Jag är 183 cm. Ja. Så, och det är folk som har kört den här som är 195 cm. Ja. Och det funkar. Det är inga problem. Nej. Så det funkar bra. Och vad satte du för motor i den då? Ja, det har varit en liten följetong. Ja. Först hittade jag en Fairway-klippare med en dieselkubåta i, en D850 som jag var nere i Skåne och hämtade och dunkade i där. Men när jag väl kom så långt sen så jag kunde provköra och så här, så då visade sig den hade gått 2300 timmar då, och den orkade inte med. Jag visste att effekten i den var lite för liten. Men det är ju ställbara pumpar på de där, går ju att skruva på lite och eventuellt en turbo och sådär. Men det visade sig att det fanns inte alls den orken i den som behövdes. Nej. Så då började jag laborera och prova. Jag vet ju hur stora pumpar jag har. Och sen kan jag justera trycket. Så provade jag då att köra bägge pumparna in mot väggen då och justera trycket. Och när motorn orkar hålla det då utan att dö, då kan man räkna baklänges när du har, vet hur mycket flöde du har och hur mycket tryck du tar ut. Då kan du beräkna hur mycket effekt det finns i motorn då. Så det var ju alldeles för lite, och så insåg jag att den är ju sliten. Så tanken var att renovera den sen efter vintern då, för jag ville igång och köra. Så jag slängde på en turbo på han och laddade 1,5 kilo. Och med 1,5 kilos laddtryck och lite påställd diesel så gav han ungefär vad han är på originaleffekt då. Aha, okay. Så det var ändå lite för lite, men den gick ju ner sen av förståeliga skäl. Ett vevlager som skar i han. Sen fick jag tag i en annan, en Kubota D902. De är ju jättevanliga. Sitter i Eriks maskin till exempel. Och den var jättefräsch. Den har gått 300 timmar i ett elverk som elverksbiten hade brunnit upp på. Så motorn var jättefin. Så slog i den och flyttade över turbon och det på. Då gick det jättefint. Då hade jag absolut den orken jag behövde och inga konstigheter alls. Men kontentan blev ju då med turbo när det inte är anpassat för det att du måste ha mer kylning. Så jag satte dit en extra kylare, sitter uppe på taket till kylvätskan. Och sen har jag även en extra oljekylare fram då till motoroljan. Så kyler det då. Och det har funkat jättebra. Men fram tills till en månad sen ungefär gick han, sen vart det vevlagerknack i den med då. Så så då vart det så att då efter lite diskussion med Universal Power där uppe, Kubota-agenten här i Sverige, så vart det en ny 902. Men deras nya T4B tror jag den heter. Ska låta det vara helt osagt, men det är turbo på den original.
Så den är anpassad. Toppen är det mer kylkanaler i. Ja. Och så här. Och sen har du en oljekylning original också på den då. Så den är anpassad för turbo då. Men eftersom det är en klass 5 motor då så är ju effekten strypt på den då. Ja. På de här 25 hästkrafterna. Ja, precis. Ja, För annars blir det avgasrening och Ja. hela den biten. Så jag har fått skruva på den här lite grann då. För att få ut den effekt jag behöver. Men det funkar jättebra. Ja. Så nu... Sitter det en nästan ny motor. Han har inte gått 50 timmar än. Nej. Nu kikar jag bara. Den här sidan är kanske roligare att se för den här lilla turbon. Man brukar prata om för en turbo som är som en snusdosa, men det där är nästan. Ja. Det är nästan som en snusdosa. Ja. Man kan göra så där. Den är extremt liten. Ja. Men han gör sitt till. Ja. Det enda är väl nu när jag skruvade på han lite, han får lite mer diesel. Det finns ingen turbotrycksreglering på den. Nej. Så frästar man hårt till exempel på transportväxel då, så kan han skena iväg lite för mycket i laddtryck. Jag vill inte ladda mer än 1.03. Nej. Eftersom jag vet att de är ju lite känsliga. Ja, exakt. Så jag ska bygga på en laddtrycksreglering på han då. Så han aldrig går över 0,3 bar. Men det är det här som sitter i Kranman maskin? Eller var det förra? Ja, den 660 och vad heter den andra? 680 eller 670, kommer jag ihåg. Men som Eriks maskin, den finns ju med det här motalternativet att välja. Ja, med turbo. Med turbo. Ja. Och då får du ett annat, du får inte mer effekt, men du får ett annat register. Du får mer effekt på lägre varv. Ja. Och då kan du utnyttja det med andra pumpar och så här då. Så jag har ju inga ställbara pumpar eller någonting så här. Det är ju rena kugghjulspumpar. Så de är ju ett fast deplacement på då. Så de ger bara, det de ger vid 1000 varv och det är 2 11 kubikspumpar. Ja. Då ger ju de 22 liter vid 1000 varv. Det är på 22 kubik. Och vid 2000 varv ger de 44 och så vidare. Men har du variabla pumpar eller kanske belastningspumpar då, som känner av hur hårt motorn belastar, då kan de skicka på jättemycket flöde så länge det går lätt. Men när det går tungt så vinklar de om då och ger mindre flöde, men de orkar. Så på så sätt kan du få bättre flöde då. Men då är det betydligt dyrare hydraulik. Ja. Det är ungefär dubbla pengen på. Ja, det är så. Ja. Så det här är faktiskt väldigt enkelt gjort. Ja, den funkar. Ja, och sen satte jag även på en intercooler. Ja. För att kyla insugsluften. Ja. För det är ju rätt så trångt i den här maskinen, Ja, kan man säga. Så det blir rätt så varmt under huven då. Och ju varmare insugsluften är ju mindre effekt får du ut. Ja. Det är mindre syre i det då. Så, och sen sitter vanliga kylan och sen sitter oljekylan framför den då. Okej. Det är dubbla paket. Det är ju till kylvätskan och sen den främre lilla då, det är till motoroljetempel. Men den behöver jag inte använda nu faktiskt. Nej. För det sitter ett original innanför oljefilter som kyls utan motorns kylvätska då. Ja, precis. Så än så länge, och vi var ju nere och körde då, det var 25 grader varmt och körde hårt, men han höll temperaturen så det... Ja, inga problem. Nej, men nu har jag ju, om jag behöver, slå på. Så, ja. Ja, men det är bra. Och här är en liten verktygslåda. Ja. Med lite, de 3 vanligaste slangarna som går ut vid kranspetsen oftast när man är boxad bland träd och grejer. Ja. Och det är faktiskt väldigt tacksamt att ha inne under huven. Ja. De är alltid varma Ja, exakt. Ja. och torra Ja, varma kan ju vara bra på vinter. på vinter. Ja, visst. Så det är väldigt tacksamt. Så det... Ingen matlådehållare.
Nej, jag kör Ja, okej. ellåda in i hytten. Ja. Bara i cigarettuttaget. Det funkar också. Det funkar jättebra. Jajamän. Hatten med. Jajamän. Det går åt. Ja. Så ser det ut. Ja. Det är en instrumentpanel, huvudströmbrytare, lite säkringar på vardera sida. Ja. Bränslemätare, oljetrycksmätare, varvräknare, timräknare, vattentemperatur och motoroljetemperatur. Ja. Och sen har jag laddning och oljetryck bara där om det skulle försvinna helt så lyser lampa. Jajamän. Och sen har jag en vippa till en pump som sitter nere som pumpar runt motoroljan Ja. ut i den här kylan då om det skulle behövas. Det gjorde det ju på den gamla motorn då. Ja. Men nu som sagt så har jag inte behövt använda den. Styrspakar Jajamän. och sen uppe på är det mikrobrytare till jag vet det är bromsarna. Ja. Anlägger och släpper. Ja. Sitter skivbromsar runt om så det bromsar på alla 8. Ja. Nypan fast. Ja, då står han till. Här bak, ja, det är ett vanligt paket. Det är någon extra funktion Ja. som jag slår på då. Så det är vanliga det är styrningen utav kran då. Ja, exakt. Ja. Och sen de här knappsatserna är ju till aggregatet och skördaggregatet. Ja. Förutom den nedersta där. Ja. Det är till pendellåsningen i midjan. Jaha, Midjelås. okej. Ja, precis. Jag såg du hade några. Ja, så där har jag 3 olika lägen. Som han står nu i mitten. Då är det automatiskt lås. Så fort jag släpper körpedalen Ja. så låser han midjan. Då får jag med mig vikten i maskindelen. Okej. Så det blir han stabilare. Sen har jag ett läge 1. Då kan jag köra och spänna på. Om det lutar så kan jag hjälpa till med maskinvikten då och spänna på i midjan för att Ja, just det. Ja. ja, om det är riktigt jävligt terräng då. Och sen läge 2 då har jag ingen midjelås alls. Nej. Då är han helt opåverkad i midjan. Ja. Där sitter lilla datorn ska man inte säga. Det är en styrning Ja. som styr massa tidrelär till aggregatet då. Ja, just det. Så det är ju en simpel styrning om man säger med bara vanliga tidrelär. Ja. Men det funkar faktiskt jättebra. Ja. Men man har ju ingen diametermätning eller så då, utan det är längdmätningen man har. Ja. Och sen har man olika förvar på längden man kan ställa in då. Så han jobbar ju själv tills det man har ställt in då. Ja, Ställt just det. in på 3 meter så trycker jag bara på automatmatningen. Så matar han fram till 3 meter och så stannar han och då får jag trycka på sågen. Ja. Och sen så trycker jag till igen så går han vidare. Hoppar den igång. Här har jag en liten annan panel Ja. med lite brytare. Där har jag transportväxel. Ja. Och det har jag inte nu i dagsläget när jag har banden på. För då måste jag dra itu drivningen Ja. ifrån hjulen. Så när jag har banden på så har jag ingen transportväxel i nuläget. Men annars så då när jag slår på transportväxeln då går bägge pumparna i serie på maskindelen. Okej. Annars när jag har i vanlig hög och väldigt låg växel och jag kör med 8-hjulsdrift då går en pump som driver maskindelen. En pump driver vagnsdelen. Och på högväxel då går det ju i serie på maskindelen till motorerna. Och likadant i serie på vagnsdelen då. Och sen när jag slår på lågväxel då går det parallellt så då går det halva hastigheten men dubbelt så starkt då. Ja, okej. Så jag har 3 växlar kan man säga. Sen har jag ett läge där jag har fyrhjulsdrift. Ja. Då har jag bara drift på maskindelen men då har jag också fullt flöde på kranen. Okej. Så då kan jag köra samtidigt som jag plockar utan att man påverkar varandra då. Ja, precis. Ja. Sen har jag till kylfläktar.
har jag en knapp där. Ja. Och sen är det belysning framåt, sida, bakåt och vagn. Ja. Där har jag boggiflytten som vi pratade om tidigare, så man kan flytta boggin. Ja. Och då håller jag fram den spaken och sen skjuter jag boggin med Ja, just det. vad heter det, hydrauliskt då. Ja. Framåt och bakåt. Där är en liten turbotrycksmätare. Ja. Se så inte skenar iväg. Här är Andreas skap, den känner du till. Ja, Lite egen la han till där. Custom, lilla blå ja. lilla blå. Uppe i taket Ja. sitter värmepaketet. Ja. Så det har jag steglös värme och så har jag 3 fläktar. Sen har jag även när man är och kört andra, det är ett litet plåster och lite emballage sånt där. Ja. Men här har jag så jag kan sitta och äta lite Ja, exakt. när jag är ute och kör. Så man får ett litet bord där. Ja. Ja, det är bra. Det går åt för den här matlådan som man har haft värm som är typ 80 grader. Den är inte rolig att ha i knät. Nej. Så det är skönt att ha ett litet bord. Då ska jag fäste för mobilen här för att kunna kolla på YouTube. Precis, det fästet sitter ju där bak. Just det. Ja. Det gör det. Men ja, det kan man ju flytta Ja. om man vill. Ja, det är bra. Sen är det, ja, här har jag ju, det är ju en styrspak också när jag sitter bakåt. Ja, just Den har ju det. samma funktion som andra och jag har även bromsarna där då ju. Ja. Där har jag 2 manometrar som jag ser trycket på pump 1 och trycket på pump 2 Ja. hela tiden. Så där kan man också ställa in och justera tryck. Ja. Om man vill så ser man vad det är. Backkamera. Ja. Väldigt tacksamt, slippa vända Ja. och vrida sig om. Sen ventilpaketet är faktiskt justerbart. Just för jag har ju lite dålig rygg och jag vill sitta bra när jag kör. Liksom. Jag kan inte sitta som hur som helst. Nej. Så det är det här justerbart. Så kan jag dra upp det. Det är en 8-10 centimeter. Ja. Och sen ska jag skjuta fram stolen lite. Då sitter jag med armstöd och rak ryggen och kan köra utan Ja. konstigheter. Och så kan man sitta i 8 timmar utan att... Inga problem. Nej, Man bara vända på sig och äta mat. precis. Och glödning har man där med. Ja. Det är ju en diesel. Ja. Och sen lite USB-uttag och laddaruttag och sådär. Allt man behöver. Och sen är det ju körpedal på bägge håll, både framåt och bakåt. Och det är bara köra framåt och bakåt. Ja, Det är inte det är smidigt. något lustigt. Så han är väldigt lättkörd. Ja, det är så. Ja. Till och med Andreas klarar av. Till och med Andreas klarar av. Absolut. Nej, det är väl invändigt Ja, i hytt. ja fint. Så har en liten skada på glaset här. Japp. Det är sånt som händer. Det är sånt som händer. Det blir faktiskt när jag bytte vridhus. Ja. Vridhuset på kranen är inte original. Nej. Det är ju bara en cylinder original på Avesta-vagnarna. Ja. Och det var lite för klent när jag körde med skördargatet. För det väger så pass mycket så stod jag i lite lutning Ja. och skulle svänga. Och kanske ha med mig ett träd också. Så då orkade ju inte det. Nej. Så då bytte jag. Men skillnaden då, delvis är det ju mycket starkare det här. Men sen är det här 360 graders. Ja. Det andra var ju bara, vad blir det, 270 va? Det gick ju 45 grader bak och gick bara kran. Men Aha, nu kan jag ju köra runt i kranen Ja. till den här sidan. Ja, precis. Ja. Så då satt man ju och provade där och skulle ha någon massavedsbit här ute. Ja. Och då gick ju vinschen i rutan där. Ja. Det är sånt man lär sig. Sånt man lär sig. Ja, det var rutan. Ja, rutan på högersidan är öppningsbar. Ja. Just för att välter jag åt vänster sida så kommer jag inte ut annars. Nej, då är det stopp. Ja, så höger ruta går att öppna. Och det har jag provat Ja. tyvärr. Men det gick bra. Det gick att lägga omkull.
Ja, det gick. Det var... det är ju ett förarmisstag, men det var upp för ett berg och sen var det körspår från en stor skotare. Skulle jag in och ta ett instick där för att slippa hugga en till väg för att nå de sista träden. Ja. Och då gick jag ner och var inte med på det när jag gick ner från stubbe, så då gick det över. Så då hamnade jag ju 90 grader plus 30 till med maskindelen. Så det var en riktig åktur. Ja, det kan jag tänka mig. Men då är jag tacksam för rutan. Så då kunde jag klättra ut där. Förutom kylvätskekylaren på taket så har jag även en hydrauloljekylare. Som kyler oljan då till hydrauliken. Så att den ska bli för varm. Och det funkar jättebra. Jag har plågat att så hårt det bara går i 25 grader och jag får inte upp hydrauloljan max 60-63 grader ungefär. Så det funkar faktiskt riktigt bra. Gör det. Ja, och sen aggregater då? Ja, vridhuset, det är som sagt inte original, det är ett farmahus. Kranpelaren är inte heller original. Den är också egenbyggd, förstärkt. Kranen, jag körde ju länge och väl med original. Kranen då. Men sen blev det lite utmattningssymptom, lite sprickor och sådär. Så jag har lite förstärkningar där, det är en förstärkning. Sen inunder hela vägen ut ligger det en profil där. En 90-profil, 50-50. Inunder som svetsat på ut hela vägen. Och även där ute på bommens ände. Så ligger det uppe på där med. Just det. För jag hade lite sprickbildningar och det runt bussningarna här. Så på det sättet fick jag bort det då. Sen är kranen i dagsläget är ju, jag ska inte säga 44% starkare, men kolvarna är 44% starkare. Den kolven som sitter på stickan, det är original bomkolv. Och sen köpte jag en ny större bomkolv då. Så båda är uppgraderade till större area då, som blir starkare. Just för att få lite mer lyftkraft då. Precis. Så nu lyfter han ju 250 kilo på 4,8 meter. Och normalt sett så tror jag den ligger på 300 kilo på 3 meter eller något sånt där. Så det är en väsentlig skillnad. Och utskjutet är förstärkt också. Inuti, själva utskjutsbalken då är förstärkt inuti med stående järn då. Och sen är det påbyggt lite skydd för slangar. Både under och över. Och som skyddar fram för just när man är och boxar med aggregatet in bland tjocka grenar och stammar och grejer, så är det lätt att man bryter av de här små kvartumskopplingarna då. Ja, exakt. Ja. För att få det lite skyddat. Så det funkar också rätt så bra nu. Aggregatet, det är ju ett Tapio 160. Rätt så standard. Det fäller ju 25, kvistar 20. Du kan fälla 30 också. Men kranen blir ju minsta laget. Det är ju kranen som begränsar i det här fallet. Den är ju egentligen lite för liten för det aggregatet om man ska köra det fullt ut. Men maskinen är byggd för att gå i en första gallring. Och då pratar vi kanske medeldia på 0,10, 0,15 max. Så det är liksom, till det funkar det jättebra. Inga konstigheter. Det som är gjort på aggregatet över original, delvis är det en starkare kolv i. Så han blir starkare i kvistningen än vad han är i standardutförande. Sen så, för att få lite mer fart i det, så på den här sidan byggde jag på också till det här året den ventilen. Och det är en regenererande ventil. Det betyder att i varje steg han arbetar och kvistar, så den oljan som man trycker tillbaks på returen när han går ut i det här, precis,
då går den oljan, återcirkulerar den in på plussidan på kolven. Okay. Så då får du inte, du får ju dubbelt så mycket flöde in minus arean på kolvstången då. Så då får du mer fart igen. Och den är så bra att, intelligent är den ju kanske inte, men den sköt sig helt själv. Skulle det bli för tungt så går han tillbaks och släpper ut oljan på returen. Så han går ner i hastighet och blir starkare igen då. Ja. Men så länge det går lätt så matar han på. Och det där sker helt steglöst. Man får sitta och verkligen titta liksom och för att se skillnaden då, om man ser när han växlar då. Okay. Så den gör väldigt mycket. Men blir den lite snabbare också då eller? Ja, precis. Han stegar mycket snabbare utåt då när det går lätt. Och sen när det blir riktigt motstånd då går han ju ner och så går han normalt igen då utåt. Så aggregatet är mycket snabbare än vad det är original då. På de minutliterna som jag levererar till då, ska man väl säga. Ja, exakt. En vikt på vagnsdelen. Det går åt för att få lite stabilitet. Jag har även haft vätska i hjulen då. Men just nu är det ingen vätska i hjulen för jag har lite punkteringsproblematik. Så till vintern nu så blir det bygga två bogglådor till och ha på vagnen med då. Så jag bara klura ut hydrauliken då. Hur jag får transportväxel och 2 pumpar gå i serie på alla 4 motorerna. Och hur jag ska få plats med det. Men det ska jag nog lösa på något sätt. På något vis så ska det gå. Ja. Jag tänkte, den här maskinen den kan du göra rätt så mycket med. Ja, det är som jag brukar säga, det är min allra bästa vän här ute på gården. Delvis så är det här utföraren då är han ju en gallringsmaskin. Då gallrar jag med han. Sen kan jag byta, hänga av aggregatet naturligtvis. Och sätta på en vanlig grip. Står där borta. Då, och sen på med stakarna då och skruva på sista biten på vagnen. Då är det ju en skotare. Jag kan byta ut stickan. Där jag har byggt en helt ny sticka som ligger här. Det är en så kallad grävsticka. Det har ju funnits förr till hydraulvagnar och sånt här. Med ett tiltfäste som jag byggde. Så då kan jag använda den som grävmaskin. Och gräva. Jag har ju även tippflak till den. Så då kan jag transportera mina egna massor. Jag kan lasta på mig själv. Även gripskopor. De hade jag ju från första början då. Och de är ju i vissa lägen ovärderliga. Exakt. Där inte en vanlig skopa, alltså som du drar åt med massor funkar, det kanske en gripskopa funkar väldigt bra. Men jag saknade det att man kunde planera och dra med sig. Jag har kört grävmaskin i 11 år så jag saknade det att kunna ta med mig massor och planera och dra till och gräva kabeldiken på ett normalt sätt och sådär. Så då kom den här rackaren till. Bara sådär? Ja, bara sådär. Jag provade lite först. Jag tänkte, hur orkar det med? Hur funkar det? Hur blir det för klent eller sådär? Men alltså det funkar över förväntan. Alltså kapacitet motsvarar väl kanske ungefär en 1,5 tons liten minigrävare då. Så det är jättebra in i trädgårdar. Du kan gräva och ta med dig material ut utan att lägga och förstöra någonstans. Och sen så åker ut och tippa. Sen om du ska lägga plattor, då tar du med dig stenmjöl in. Och bara lägger i. Och så, alltså det, smidigt. Ja, det är jättesmidigt faktiskt. Sen blir det ju aldrig som en grävmaskin där du kan ha runtomsvängande och kan liksom så. Nej. Här får du tänka på hur du ställer dig lite mer traktorgrävar-variant då. Men alltså lär man sig så funkar det jättebra. Så det har jag också, och sen har jag även ett risrede då. Så kan köra ris och grot då. Men då blir det ganska mycket grejer som du kan göra med den. Ja. Mycket, om vi tar skotare, gallringsskördare, dumper,
minidumper eller grävmaskin och sen grotskotning då. Ja, det är ju som skotare för att det är ett annat rede bara. Ja. Det är ju ungefär det jag täcker av liksom. I dagsläget. Ja. Har du planer på mer? Ja, det finns ju planer vet jag inte om jag har så mycket, men det finns idéer. Ja. Alldeles för mycket idéer och för lite tid. Men det finns ju alltså ett trepunktsfäste är ju intressant både antingen bak eller fram då. Så man kan köra en plog eller byta till en skopa eller att ha en markberedare bakom till exempel. Eller vad som. Det är lite intressant, men det som ligger allra närmst det är en buskröjare. Men då är vi tillbaks lite på det första. Jag vill ha en kedjeröjare. Och då krävs det väldigt mycket olja för att få upp hastigheten på kättingarna. Just det. Så då räcker inte mitt flöde till maskinen om jag ska köra drivning och kranen samtidigt. Så då blir det ett separat hydraulaggregat jag sätter på vagnen, lyfter på då. Och sen ha en buskröjare nu på den stickan blir det då. För då har jag ju redan så jag kan ställa på det hållet och jag kan ställa på det hållet med tiltningen och sen bryten på det hållet. Exakt. Så allting är färdigt där, så det är egentligen bara att sätta på ett sånt fäste. Svetsa på ute på aggregatet då. Så kan man köra buskröjning, men jag försöker hitta en motor lämplig till det. Men de växer inte på trän längre, de gamla golfdieslarna med mekaniska pumpar. De är eftertraktade. Men det kanske är någon som tittar på det här. Nej, men då får de gärna höra av sig. För det behöver vara 75 häst eller 50 kilowatt. För det ska orka med ungefär, har jag räknat på. Hej, nu tar vi en liten kort paus. Ska du prata om Revolution Race som sponsrar det här avsnittet. Jag har ju Easy Walking Shoes på mig. De är jättesköna. De har ju snabb koppling så man behöver inte knyta eller något sånt där. Så att de är jättesköna att ha på sig. Sen har jag No One Pants. Eller Nordwand heter de. De har ju en ficka här i sidan med kardborre och en på andra sidan med blixtlås. Så de är perfekt sköna. Sen har de ju underkläder också. De är också sköna mot kroppen och sådär. Perfekt med. Och skjortan, den är ju sån här stretchskjorta. Jätteskön. Och den har ju en blixtlåsficka här på sidan. Jag tycker de är underbara de här kläderna. Hej! Här står jag i trädgården och håller på och ansar lite grann bland blommorna. Idag har jag på mig Revolution Race kläder. Jag har ett par byxor som är lite loose fit kan man säga. Med resår här i midjan. Väldigt sköna. Så har jag en flanellskjorta som finns i en färg till tror jag. Sen så har jag fått ett bälte för att ha lite trädgårdsredskap i. Nu har jag bara en sax här, men det går ju här på fler. Sen så finns det en superbra ficka här för mobiltelefon om man vill ha den med sig. Superbra kläder. Och det är inte bara jag som ska få ta del av det här, utan ni ska också få en rabattkod som är GT20 och den finns i beskrivningen här under. Och där finns det även en länk direkt till Revolution Race. Men nu tycker jag att vi kör vidare med Mattias. Nu är det ju hydrauliken vi ska titta på. Det är imponerande. Revolution Race, kläder som bär dig och mig. Hydraulsystemet bland annat. Där sitter ju pumparna. 2 11 kubikpumpar, Duo. Ja. Det är ju de som driver hela maskinen kan man säga. Körpedalerna är ju länkade igenom här så att det rör sig ju hela vägen. Ja, exakt. De är ihoplänkade och sen sitter det då, eftersom det är vanliga kugghjulspumpar och ingen hydrostat, så sitter det bara 2
väljarventiler här. Den är ju till framdelen och den är till bakdelen där. Ja. Och de är ihoplänkade så det du gör när du trycker på framåt eller bakåt är ju bara att öppna den väljarventilen. Antingen skicka oljan framåt eller bakåt. Ja. Sen... Det är snyggt att få ihop det här så tajt ändå. Ja, det är väl det enda på hela maskinen som det finns en ritning på. Ja. För jag kände det när jag började lägga i lite grejer här. Ja. Så insåg jag att det kommer bli jädrigt tajt. Ja. Så skulle jag missa någonting att jag har inte olja på de 3 ställena samtidigt när jag behöver det. Nej. Så är det ju kört. Då får jag riva ur allting och börja om liksom. För så himla tajt var det liksom, eller är det. Ja. Så då ritade jag upp alltihopa. Så hydraulsystemet finns det en ritning på. Just för att jag skulle veta att jag har olja där jag behöver det, när jag behöver det. Ja. Och sen var det ju lägga ett pussel och börja dra slang. Och då kan man säga att det blev mycket slang. Mycket slang blir det. Det är mycket enklare om man då kör till exempel LS hydraulik. Ja. Då har du ju enkelt sagt, då har du ett stort ventilpaket. Du har olja in, du har olja retur. Ja. Och sen är ju allt elstyrt. Och då tar det inte så mycket plats, det är lite elkablar Ja, precis. och sådär liksom. Så ja, men det är dubbla pengen i hydrauliken liksom. Ja. Så det, ja. Då blev det så här. Då blir det så här med ett gäng ventiler och en det ena en det andra. Mm. Där har jag även på den foten, det sa vi nog aldrig i hytten. Där har jag ju även antingen gripen då och utskjutet. Ja. Eller så har jag ju tilten när jag kör med grävstickan. Ja. Och på utskjutet, det är skoplåsen så det använder jag inte det. Men, så det kan jag ha, för att uppe på spakarna här, grip och utskjut, det är ju bara el on-off. Ja. Så det är bara öppet eller stäng liksom, det finns inget mellanläge. Nej, Han skickar på fullt olja ut. Ja. Eller inte. Med de spakarna där då kan jag ju smyga. Ja, just Då det. har jag möjlighet att liksom finlira. Ja. Med foten då. Och det här är ju uppdelat. Kranen är ju uppdelad på de olika pumparna. Så att för att få så bra flöde som möjligt i körningen. När det finns så lite olja att tillgå så har jag delat upp så sväng, bom, sticka går på ena pumpen och grip och utskjut går på andra pumpen. Vilket gör att jag kan svänga fullt, ha full fart på svängen och köra ut stickan samtidigt och använda gripen utan att det påverkar varandra. Aha, okay. Ja. Innan satt jag alltihopa ihop på en pump. Ja. Och då om man körde svängen då fanns det ingen olja kvar till något annat. Nej, precis. Och sådär. Så nu har jag mycket bättre flyt i kranen då. Tack vare att jag delat upp det på 2 pumpar. Och det vill man ju ha. Ja, för olja får man ju aldrig för mycket av, höll jag på att säga. Men det finns ju lägen man vill köra 3, 4, 5 funktioner samtidigt. Men det finns ju inte olja. Men ju fler man kan köra samtidigt ju effektivare blir man ju. Ja, exakt. Ja. Så när jag skotar och så här då kör jag ju jättemycket just med utskjutet. Istället för bommen. För bommen ligger ju på samma pump som svängen. Så då har jag inte olja tillräckligt till bägge två. Plus att utskjutet är så mycket snabbare än vad bommen är. Ja. Så jag blir mycket mer effektivare och köra mycket utskjut. Så det har varit riktigt bra. Ja. Det här, när man gör en sån här grej då sitter det på en gång. När man har gjort det här då är det klart. Då funkar det. Ja, jag fick faktiskt det enda som jag fick göra om. Eller göra om, det var inget göra om. Jag hade växlat 2 slangar till en av drivmotorerna. Ja, okej.
Så den ena gick framåt och den andra gick bakåt på vagnsdelen då. Men det var ju det lilla, det var ju bara att skifta på ventilen. Ja, precis. Skifta slangarna. Annars har allting fungerat. Sen har det här kompletterats och blivit mer och mer. Ja. När jag kände att motoroljan blir alldeles för varm med turbo då blir det oljekylning. Så där sitter ju en sån pump, motoroljepump. Ja. Som de stora pojkarna har som kör riktig racing, som kör torrsumpar och bara pumpar runt oljan. Så kör jag på den pumpen, slår på den, då byter den olja i tråget 2 gånger varje minut ut genom oljekylan då. Ja. Och det är väl jättebra. Sen så insåg jag det att det är lite väl bra. För det blir lätt att det skummar och så vidare. Ja. Så då har jag fått svetsa i dämpplåtar i tråget då. Okej. Så när han blåser ut så inte oljan går fritt och bara skummar hej vilt, utan att det lugnar ner oljan. Ja. Och så han inte suger originalpumpen ren då. Så sitter också en avgränsare i tråget då för det. Sen har det blivit just det här med midjelåset och stödbensvarnare har jag satt på. Ja. Här sitter det induktionsgivare som känner av när stödbenet är uppe. Ja. Jag tröttnade på det och kröka stödben. Ja. Det gick an när man körde med ATV:n. Ja. För han orkade ju inte, han var ju så lätt så han fick inte fäste, så det spann ju bara om det tog i stödben. Men här har det helt annan styrka, så här åkte bara med. Sen låg ju stödbenet 90 grader bakåt liksom. Ja, nej, det är inget roligt. Nej, så då blir det de givarna. Ja. Så att när jag har stödben nere, kan jag göra så här bara då. Så när jag har stödben nere och trycker på körpedalen, då skriker det. Plus att det är en lampa som lyser med, stödbenslampan där. Ja, precis. Ja. Och till midjelåset sitter det även sådana givare på just den här länkaget då, för att han ska låsa midjelåset när jag har släppt pedalen då. Ja. Sitter sådana givare där med. Sen sitter det flödesdelare. Just för att han inte ska skicka oljan till det hjulparet som går lättast när man kör på lågväxel. När oljan delas upp på 2 och går parallellt då. Ja. Då blir det, har man bara en vanlig koppling där, så blir det att då går ju oljan till den sidan som går lättast. Ja, precis. Ja. Och det är ju oftast inte där man vill ha den. Nej. Utan man vill ha det där det går tungt och sitter fast. Ja. Så den flödesriktaren gör ju att han skickar lika mycket olja till bägge sidor oavsett. Ja, okej. Ja. Så det blir att det är en diffbroms kan man väl säga då. Ja, annars är det, bromsen sitter ju här nere. Det sitter ju en bromscylinder där. Ja. Och sen sitter en elektronisk kolv, det heter ju ackumulator heter det. Ja. Elektronisk ackumulator som påverkar. Det är bromscylindern där då. Ja, precis. Jag lägger an. Det tar ju lite tid. Så det är ju ingen panikbroms. Nej. Panikbromsen har jag ju, går jag ut för och lägger iväg, då kan jag ju börja driva bakåt. Ja, exakt. Ja. Då det blir panikbromsen. Det här är ju liksom... Stå still. Broms. Ja, eller om man går väldigt kraftigt ut för, så vill man ha ändå lite att det inte skjuter iväg liksom. Då lägger man an och så går man hela tiden med lite broms utför då. Ja, det är bra. Ja, sen behöver vi inte gå in på alla komponenter. Nej. Det sitter ju naturligtvis tryckbegränsare direkt efter pumpen då. Ja. Ifall något skulle hända så det blir tvärstand i hydraulsystemet. Ja. Är det inte det då är det ju risk att man skjuter något betydligt väsentligare, kröken, vevstake i motorn eller någonting när det tar tvärstopp. Va? Ja. Så då sitter det tryckbegränsare så det överströmmar dem bara. Ja, okej. De är ju inställda på 240 bar eller 230 bar tror jag det är. Så då överströmmar de.
och räddar övriga komponenter. Men det är lite tryck ändå. Absolut. Så driften går ju på 190 bar ungefär. När jag kör med aggregatet på kranen, då ligger jag på 210 bar på vad heter bom och sticka. För att få den lyftkapaciteten som jag behöver. Men sen när jag kör som skotare, då sänker jag trycket på kranen. Då ligger jag på runt 160-170 bar liksom. Det behövs inte mer än så. Så det är inte dåligt. Nej. Det är lite pyssel. Ja, verkligen. Är det någonting vi har bommat? Ja, midjelåset kanske. Ja. Vi ska kika lite på. Det är de här 2 kolvarna, sitter en på den sidan och en på den sidan. Ja. Som låser upp pendlingen emellan maskindel och vagn då. Ja. Först hade jag ett bromsok med en bromsskiva. Så oket satt fast i maskindelen, bromsskivan i vagnsdelen och så bromsade där. Det funkade, men när man står och jobbar med aggregatet långt bakom sig så blir det lite så här, att det knäcker lite. Och det visar sig att eftersom skivan var stumt bultad i vagnsdelen, oket var ju stumt i den, så minsta lilla brytning där, till slut så knäckte man sönder skivan. För det var ju inte helt 100 still där. Det rör sig någon tiondel upp och ner då. Så då knäckte det, så då blir det en sån variant istället då. Och det funkar skitbra. Ja, men det där har man väl sett på någon. Ja, det sitter ju på 620 kram, alltså sitter ju på i stort sett alla maskiner med pendellåsning. Så det funkar riktigt bra. Krandämpning har vi nog inte sagt någonting om. Nej. Det är heller inte original. De 2 ackumulatorerna är ju till svängen. Ja. Och sen har jag en till bommen där då. Ja. Just för det ska bli lite snällare. Det ska vara lite, kunna svikta lite. För att spara på grejerna så att det är stumt och blir bara en massa ryck och grejer. Ja, exakt. Däremot när jag kör med den andra stickan och ska gräva, då stänger jag av dämpningen på bommen, för då vill man ha det, då ska det vara stumt. För det blir en väldigt konstig känsla annars när man sätter tryck neråt, sen lyfter man så tar det ett tag innan det följer med då, för trycket byggs ju upp där i då. Det är ju kvävgas i dem som dämpar. Ja, det är fascinerande. Ja. Ja, men du ska vi, vad heter nu, testa lite grann. Fara åt skogs. Ja, gör det. Nu gör vi det. Man kan göra allt med lilla blå. Från att lyfta en bjälke till att rensa en vrå. Från skog till äng, från snö till jord. Lilla blå, you're a one man force. Och när man tror att nu är det nog, då säger nästa steget röj aggregat bro. Lilla blå, you're everything I want. På kvällen i garaget lyser lampan varm. Han drömmer om klippaggregat på bommens arm. En tippan där bak, en grip där fram. Och bland ett skönt ska kanske sätta dit en dammsugarkran. Men det ligger alltid allvar i varje idé. För han bygger med hjärtat, det kan vi se. Och i Vimmerby skog där vinden drar med lilla blå en hjälte år efter år. More than a tool, it's a legacy. We see
ju ett tag innan man kom in i den. Nu var det ett tag som man körde. Ja, Så det gick ju bra. ja, sen är väl inte kanske skogen den optimala, skulle varit lite grövre. Ja, Men det var vad som fanns att tillgå just nu. ja. Men det var tajt i alla fall. Ja, absolut. Ja. Jaha, men nu är vi ute på basvägen igen. Vad sa du? Nu är vi ute på basvägen så vi Ja, okej. kör väl utåt. Ja, det är bra. Ja, nej, men det var superkul att träffa det. Och få Jajamän. se Lilla Blå, Ja, precis. Lilla fällkniven blå. Ja, precis. Så att det var superkul. Och sen Jajamän. får vi, vad heter det? Får vi se om det blir något mer attiraljer på den. Jajamän. Nu är det ju jädrans långt hit då, men det går ju alltid kombinera med någon typ semester Ja. och sånt. Absolut. Ja, Det gör då vi. blir det mer och kan vi gå ner lite djupare i den. Precis. Det är Åkerström, så är det någon styrning för, vad är det för något? Det är till vinschen. Jaha, okej. Fjärrstyrd vinsch då. Ja, Så är mottagaren dit. Mm. Är det. Naturligt. Ja, nej, men jag tror att vi avslutar där. Jajamän. Och så vad heter det? För det gjorde drönaren också, för han är på väg hem nu. Ja. Vi ser vart han landar någonstans. Ja, har han rätt? Could go home. Ja, han ska ju in. Jaha. Han har ju som en Ja, han har där. Okej. färdvägen där. Ja, just det, det har inte jag på min. Utan han har ju bara en punkt. Ja, Sen går han bara dit högt och så går han rätt ner men där. den här tar ju egentligen samma väg. Så här skulle den kunna starta inne där. Då just ska det. han ju följa med. Ja. Men det är dumt att sätta ner den där. Ja. Ja, nej, men som sagt var, det var roligt att se Lilla Blå och träffa dig. Jajamän. Som har gjort en jäkla fin maskin, ett bygge. Ja, Som många drömmer om att göra. ja, det är väl inte kanske vad alla Nej, men, gör hemma. nej, Men men man har tanken. det finns nog så många. Absolut. Ja. Det tror jag nog. Det tror jag nog. Ja, då, nej, men vi säger på, även fast det är långt så säger vi på återseende. Ja, man vet aldrig. Nej, Man vet aldrig. Det här var roligt att se. Sen kanske det blir något annat bygge så småningom. Det vet man aldrig. Jag har ju sett att du har Skogen anlag. växer ju. Jag har ju sett att du har anlag på bilen bland annat. Ja, Ja då, nej men tusen tack. Så Man kan tack själv. göra allt med Lilla Blå. Hej. Den fixar det andra sa nej till igår. Stark som en oxe, smart som en man. Lilla Blå, you're the masterplan. Och vi möbler jublar, vi ser vad du gör. Från rot till röj, det är kraft du kör. Lilla Blå, you're everything I want. Yo, från garaget till skog, det är dags för show. Mattias bakom spakarna, flow i var tå. Jag ser ett slu, jag ska kapa det lätt. Bush cut mode, yeah you ain't seen nothing yet. Svetslukt i luften, drömmar på gång. Lilla Blå gör jobbet och det blir en sång. Är mer än nakin, det är själen i stå. Lilla Blå, jag är out of control. Man kan göra